Sedamdeset. Sjutti. Sjutti. Nešto željeti. Vilja ha något. Vilja ha något. Želite li pušiti? Vill ni röka? Vill ni röka? Želite li plesati? Vill ni dansa? Vill ni dansa? Želite li se šetati? Vill ni gå ut och gå? Vill ni gå ut och gå? Želim pušiti. Jag skulle vilja röka. Jag skulle vilja röka. Želiš li cigaretu? Vill du ha en cigarett? Vill du ha en cigarett? On želi vatre. Han vill ha eld. Han vill ha eld. Želim nešto piti. Jag skulle vilja ha något att dricka. Jag skulle vilja ha något att dricka. Želim nešto jesti. Jag skulle vilja äta något. Jag skulle vilja äta något. Želim se malo odmoriti. Jag skulle vilja vila mig lite. Jag skulle vilja vila mig lite. Želim vas nešto pitati. Jag skulle vilja fråga er något. Jag skulle vilja fråga er något. Želim vas nešto zamoliti. Jag skulle vilja be er om något. Jag skulle vilja be er om något. Želim vas na nešto pozvati. Jag skulle vilja bjuda in er på något. Jag skulle vilja bjuda in er på något. Izvolite, što želite? Vad vill ni ha? Vad vill ni ha? Želite li kavu? Vill ni ha en kaffe? Vill ni ha en kaffe? Ili želite radije čaj? Eller skulle ni hellre vilja ha en te? Eller skulle ni hellre vilja ha en te? Želimo se voziti kući. Vi skulle vilja åka hem. Vi skulle vilja åka hem. Želite li taxi? Vill ni ha en taxi? Vill ni ha en taxi? Oni žele telefonirati. De vill ringa. De vill ringa.